Samhället dömer killar som gjort ingrepp hårdare än tjejer som gjort det. 3, 2, 1, gå. Jag tror att det beror på jättemycket vem du är tidigare som person. Om du är homosexuell och väljer att göra ett ingrepp så tror jag att du kommer få jättemycket hat. Eller att det är en sån kultur. Men skulle Zlatan operera sin näsa för att det har varit ett hysteri i så många år så tror jag han skulle få en high five och klapp på axeln. Så att jag tror att det beror jättemycket på vem killen är bakom. Jag tror typ tvärtom. Eller jag tror typ att det är mer accepterat för bögar att göra sånt. För bögar typ förväntas vara typ feminina. Och jag tror att många anser skönhetsingrepp vara typ en feminin sak. Eller typ innan jag kom ut var liksom min mardröm var att bli typ kallad bög. Och typ många heterokomster är livrädda för att bli kallade bögar. Men nu liksom när jag kommit ut som bög så är det så här... Fan, jag kan alltså vara feminin jag vill. Alltså, jag behöver inte vara rädd för att stämplas som bög längre. Så jag tror att man har mer frihet. Nästan alla killar som jag har hört som har gjort det blir ju stämplade som homosexuell direkt. Bara för att machokulturen, de ska vara riktig man. Och därför får de en hårdare smäll i ansiktet. För kvinnor är det mer normaliserat. Om man har gjort fillers som kille eller typ färga håret eller någonting, då tycker de att man är bög eller att man är så här flickig av sig. Men jag tycker att det har ingenting med det att göra utan att det är ens egna personlighet. Om jag vill vara en person som jag vill se ut som, då har jag rätt att vara det. Alltså jag är lite så in between när jag lyssnar på alla. Det är väl lite, alltså som du säger om, eller som ni alla säger med typ, alltså machokulturen, att det är väldigt, att man blir stämplad som homosexuell bara för att man har gjort Ja, för det är typiskt killar, de ska vara manliga, de ska ha skägg. Nästa påstående. Mina ingrepp har gjort mig lyckligare. 3, 2, 1, gå. Jag har ju diagnosen body dysmorphia. Man har en fixering i utseende eller en besatthet och att man typ grovt eller har en förvriden bild av hur man tycker att man ser ut. Jag vet inte, om jag typ rättar till någonting så då hittar jag en ny sak att liksom obsessa över eller en ny osäkerhet som tar över. Liksom. Det sitter liksom i huvudet, det sitter inte, liksom, handlar inte om utseendet. Så... Jag tror inte jag har någon sjukdom, men jag har haft en sjuk besatthet av mitt utseende förut. Och jag tycker jag var alldeles för ung när jag gjorde mina ingrepp och fillers och så här. Jag skulle inte kunna säga nu att jag vill undo it, liksom, för att nu är det så här jag ser ut och jag är van med det sedan så många år tillbaka. Men jag kan inte säga heller att det har gjort mig lyckligare, för att det är inte, min lycka ligger inte i mina ingrepp. Alltså när jag låg och, för jag opererade brösten, och när det läkte då låg jag hemma och scrollade nästa operation. För att jag tror man blir lite knäpp av det. Exakt, jag känner typ att basera sin lycka på hur man ser ut. Alltså redan där är något ohälsosamt. Liksom. Min lycka kom ju mer när jag opererade i alla fall mina bröst. För jag var helt platt innan, kände mig inte tillräcklig kvinna, kände mig otillräcklig. Och nu när jag väl opererade dem, jag kände mig så mycket tryggare i mig själv. Jag kände mig självsäker och det har gjort mig lyckligare. Jag vet inte om lycklig kanske egentligen är rätt ord, men jag blev väl mer säker i mig själv. Är det väl lite så jag tänker. Alltså jag kände mig inte trygg med att le på bild. Jag kände mig inte trygg med... När andra tog liksom bilder, det blev väldigt... Man döljde sig eller ville liksom inte le. Jag hade väldigt osymmetriska läppar och liksom... passade liksom inte mitt ansikte, så jag blev som en... If I can fix it, why not? Jag håller också med, för jag gjorde ju näsan. Nu finns det inte så mycket kvar, och så gjorde jag läpparna. Men jag tyckte att jag hade så små läppar och jag ville liksom inte se ut som alla i min familj, för de har så små läppar och allting. Så när jag väl gjorde det, det var jobbigt i några dagar när det var så här blått och ja. Men sen när man väl fick resultatet, jag var nöjd och jag kunde liksom se mig själv i spegeln och bara, ja, det här är jag. Ja, och den känslan är också, för jag kan inte säga att jag vill ta bort det jag har gjort. Det kan jag inte säga, för att alltså, om någon skulle bara, vi kan ta bort det syns inte, då tror jag bara, nej, det vill jag inte göra. Nej. Men sen tror jag det skapar nya problem också. Ja. För jag har hittat grejer som jag aldrig har tänkt på förut, och då blir det så här, men gud, alltså vad är det som händer? Ja, jag har också flera planer. Jag vill operera näsan, jag vill sätta in nya tänder, jag vill göra ögonlockslyft, laser på ansiktet så man får ännu bättre hud. Lite sånt. Jag tror att det är väldigt få som hittar ett slut. Ja, för jag tänkte innan jag opererade mig att när jag har gjort det här, då är jag nästa avsett. Påstående. Sociala medier har fått mig att vilja förändra mitt utseende. 3, 2, 1, gå. Man ser ju mycket på till exempel de här
perfekta modellerna. Man ser ju hur de ser ut och då tänker man ju själv, i alla fall som ung, att så vill jag se ut, varför ser inte jag ut så? Det är lätt att glömma liksom att allt är redigerat. Att det inte att är man väljer. verklighet. Men sociala medier har inte fått mig att ändra på det. Utan det är för att jag har velat gjort bröstoperation, fillers, etc. Jag tänker att man ändå typ undermedvetet påverkas. Ja. Alltså, även om man inte vet liksom, eller konkret bara det var det som fick mig, det var den jag vill se ut så. Så liksom när man ser typ, alla man ser har typ stora fylliga läppar eller typ raka näsor, så man blir väl ändå influerad av det, tänker jag. Ja, exakt. Jag kan inte peka ut en specifik person att det var den persons fel att jag gjorde operation och fillers när jag var 18. Men jag tror att hade inte sociala medier funnits så tror inte jag att jag hade haft de tankarna, för att jag hade inte blivit influerad av andra människor nu har jag gjort fillers i läpparna. Och när jag gjorde dem, då var det inte liksom påverkan av sociala medier, utan då var det mer att jag kände mig säkrare, att jag ville ändra mitt leende var lite osymmetriskt. Jag kände liksom, varför inte? Men hade jag kanske fått göra saker när jag var yngre, när jag var 18, haft pengar till det också, då hade jag säkert ändrat mycket mer som jag kanske hade ångrat idag. Jag valde bara för att jag kände att jag ville vara nöjd med mig själv. Jag tänkte inte liksom på att jag vill vara fin för någon annan eller något sånt, utan det är bara för att jag vill vara den jag är och jag vill se ut som den jag vill. Alltså jag tycker att trenderna ändras hela tiden. Alltså förra månaden skulle man typ vara jättecurvy, sen nu är typ skinny fashion igen och nu ska alla ta bort sina fillers. Alltså det ändras ju hela tiden. Väldigt mycket på sociala medier. Hela tiden. Men också typ, alltså alla influencers som typ ser ut på ett sätt eller typ rekommenderar kliniker eller bara jag fixade läpparna hos typ hos den här kirurgen eller whatever. Exakt, det är ju ändå ganska negativt. Och ett tag ska de ha stora ögonbryn och ett tag ska de ha jättetunna. Ja, men det är väl mycket, jag tycker att det är problematiskt med så mycket promoting hela tiden. Det är lika enkelt som att gå färga håret. Och det är det jag tycker. Det kan vara billigare också. Ja, för du får ju rabattkoder exakt erbjudanden kampanjer och sånt där. Alltså att det är lättare det liksom. Men jag tycker andra blev bättre just det här med fillers nu på senaste tid. För nu har det blivit mycket mer skärpta regler. Just för Nästa påstående. Det är bra att influencers berättar om de har gjort ett ingrepp. 3, 2, 1, gå. Är det här delvis ja? Alltså jag säger ja, för att då är de ärliga. För annars blir det den här falska bilden av att jag ser ut så här, har alltid sett ut så här. Och så blir det den här falska bilden av att folk tror att de kan uppnå det genom... Alltså säg, många influencers har kanske opererat brösten, opererat röven och så lägger de ut fitness-inspo. Ja, exakt. Så blir det för andra som att jag kan uppnå det här också om jag bara tränar, och så blir de besvikna på sig själv för att de inte uppnår det, just för att den här influencern inte är ärlig med vad de faktiskt har gjort. Att det inte bara är fitness utan det är flera 100 000 kronors plastikkirurgi. Ja, men som när folk typ åldras och gör massa botox och sen menar att liksom, om det är hälsosam diet eller hälsosam livsstil eller det som typ leder till det. Så därför tycker jag att det är bra att man är öppen med det. Alltid. Men sen är det ett samhällsproblem att folk mår dåligt. Alltså om jag mår jättedåligt av att se andra människor så måste jag ta mitt ansvar att inte utsätta mig för det här. Man kan inte lägga allt ansvar på de här människorna, tycker jag. Men samtidigt, jag tycker ändå att som offentlig profil har man ändå ett ansvar. Eller typ om man vet att folk ser upp till en och typ vill ta efter en, så tycker jag ändå att man har Jag ansvar håller ju med typ vad du säger. Att de är... Fine, de ser inte ut så. De har många som ser upp till en. Men ändå, jag tycker andra de borde få välja själv om de vill gå ut med det eller inte. Jag brukar säga så här, man behöver inte ljuga, men man behöver inte berätta allting. Nästa påstående. Jag tycker att det är pinsamt om det syns att jag har gjort ett ingrepp. 3, 2, 1, gå. Det är inte lika ovanligt. Kanske för 20 år sedan var det ju värsta grejen när folk gjorde brösten eller när det kom botox och allt det här. Så då var det väl kanske mer pinsamt om det syntes, men nu är det så här. Jag håller med dig där, för jag bryr mig inte om ifall någon säger att har du gjort tuttarna? Jag bryr mig inte om vad någon tycker, för det är ju jag som ska vara nöjd med det. Folk ska alltid säga typ så här, varför gjorde du det? Eller du behövde inte det. Som är så här, klart, ingen behöver ändra på sitt utseende. Liksom, jag gjorde det för att jag vill. Eller så här. Det tycker jag nästan är lite så här
alltså jag vet inte, nedvärderande om man väl sitter och har gjort det och bara, men gud, du behövde Men också inte. typ att folk... Det är som en förolämpning. Man bara, okej, men det är redan gjort. Som att du är fulare nu, varför gjorde du så? Exakt. Det känns som att folk tror att det är typ en komplimang på något sätt. Liksom. Men det är så här, snälla, alltså... Är det inte din kropp så är det inte din ensak. Men jag tror folk har någon slags bild av att alla som gör det är ju så missnöjda med sig själva. Eller att, typ, att man kommer sluta som typ Michael Jackson eller något sånt där. Liksom. Så jag tror att de måste typ, att de räddar det genom att säga typ, att man var finare innan. Eller så här. Jag tycker att det märks mindre i de här stora städerna. Då kan man liksom gå lite hur man vill, ha på sig vad man vill. Ha lite operationer eller fillers och sånt där. Men det är mer så här när man går i små städer och folk känner igen en och de bara tycker, det är inte så många som gör det kanske, men det är mer vanligt i större städerna. Så jag tror typ att det är bra att det normaliseras för att det finns oavsett. Ja. Alltså om det inte normaliseras så blir det ju mer tabu och det är ingen som kommer prata om det. Är lättare att folk hamnar på fel ställen och gör det lite i så gömmundan liksom. Men samtidigt liksom är det också risk att när det normaliseras att också typ glamoriseras eller liksom. Och en sån press på speciellt unga tjejer att gud, jag måste göra det här så fort jag kan. Så jag går till den billigaste, snabbaste, åker iväg. Jag tror att det blir ett större problem att det blir så normaliserat för att då vill alla göra det istället. Och då blir det de här farliga ingreppen, alltså typ BBL är väl det farligaste du kan göra, men alla åker till Turkiet och gör det ändå. Så att, jag tror inte att det är så bra faktiskt. Sen ska det inte vara en skam i att göra det. Men jag tror inte att det är bra att det är så himla normalt. Liksom. Det var alla påståenden.